CM10 fast form, det är ju den produkten när det är blött och grovkornigt Nu Nästan hundraprocentigt kan man säga att det är den som, som gäller. Viktigt är att ni har lagt på grafiten, cyklat och borstat den före, och den aktuella hf parafinen vilket brukar vara HF-gul, kanske HF-universal ibland, som ni cyklar och grundligt. Efter det så tar ni fram klossen. Och det här är en kloss som man ska stryka på Eh, glidytan och, och då faller det av som ett pulver på den. Ganska enkel att, att jobba med. Den är också ganska porös den här klossen, så att den har lätt att spricka i delar. Så det är inget fel om den bryts i delar, då får man använda varje liten del separat så såklart. Eh, och den ska då värmas in på max temperatur. Eh, och det här är 180 grader på och Den behöver man inte stämpla fast, utan den här kan man då gå, gå sakta över glidytan med så det rejält mörknar bak i den. Så, nu har jag mer tryck på, på den vänstra sidan och nu kör jag lite mer tryck på den högra sidan här. Så där ja. Efter det så är det då tävlingsurborstningen som gäller och då börjar man ju med tagelborste. Det går ju bra med roterande eller en förhand är sak samma. Borsta väldigt, väldigt mycket. I de här blöta fören så är det ju alltid viktigt med borstning, men kanske ännu mer viktigt när det är blött och mycket smuts och fukt ute. Sådär, så tar du fin stål. Två, tre drag. Sådär, och polera med fin nylon. Så där ja, då är skidan redo för tävling.